vi står inför någonting som är till att börja med. Vi slåss om ett gäng platser här och nu. Det vet alla om. Några killar som har kommit in är klara för VM. Det är den verklighet vi lever i. Vi är ju här för att bygga så starkt lag till VM som möjligt. Spelaren vet om processen som leder fram till det och vi försöker ju såklart påkalla just att den här veckan är vi som inte kronor. –26 spelare har kallats till den svenska truppen och förhoppningsvis svenska framgångar i VM. Men jag vet att det pågår ett ständigt arbete att bredda truppen med ytterligare spets. Jag tycker vi har byggt små bitar under resans gång under hela säsongen som vi tar med oss nu och har en tanke på. Så den här veckan blir så jäkla kul för då får du in helt plötsligt lite andra spelartyper och så ska du lägga in dem på olika platser för att se vad som händer där, så det är en jäkligt rolig vecka. Konkurrensen blir hårdare och hårdare och de som är här nu den här veckan är ju jättenära att vi får spela ett VM. Om det då kommer in fler, hur jobbigt är det här att ta samtalet med att man måste skicka hem en? No, det är väl den absolut tråkigaste delen i det här arbetet. Men också det ansvar man tar på sig när man tar jobbet, oavsett om det är ett klubblag eller ett landslag. Att du har ett antal platser i en trupp och någonstans måste du ta besluten. Och då i stunden är det jäkligt tufft rent mänskligt såklart att behöva ge ett sånt besked. För man vet hur mycket tid de har investerat, hur mycket kraft och hur mycket de skulle vilja vara med i det VM-laget. Och samtidigt så är det ju en del av spelet. När det är gjort så är det jäkligt viktigt att man flyttar fokus till de som är på plats också. Så det låter lite cyniskt. Mm. Men man ska visa en jäkla respekt för människan som är i den situationen. Mm. Och vara så tydlig och rak man kan vara. Men också så är det en del av spelet. Tänk att få avsluta den här säsongen med guld i Schweiz, VM-guld för Tre Kronor. Lägger du av sen då? Ja, det hade ju varit ett fint avslut om man var lite närmare slutet, men nej, jag försöker ha ett par år kvar. Men framförallt så hade det varit magiskt kul att få vara med på en sån resa och det är där vi sitter på. Ja, nu får vi vara med om repetitionen här för nationalsången också. Passande nog när vi pratar om nationalsången här. Vi kan ju få njuta lite här va? Ta en sekund. Vafan! Det räcker ju! Ja, du, jag har ju hängt med här nu några veckor. Vägen mot VM här runt laget och du är ju kapten. Alltså finns det, nu har det kommit in nya människor här. Mm. Finns det liksom en konkurrens om att vara kapten eller hur tänker du där? Nej. Du brinner hårt för att säga. Ja, exakt, annars skiter jag. Nej, men får man vara kapten i dessa träningsmatcherna som det varit och under de här turneringarna under säsongen så är man ju superstolt över att man får vara det. Sen vet jag ju som alla andra, det är ju samma med platsen också, men jag kom in för spelare som har stora ledegenskaper och varit kapten i sina klubbar, så att skulle man ryka då så är det ju av en anledning att man inte är tillräckligt bra, så att det är väldigt svart på vitt. Mm. Men klart att man blir besviken om man inte skulle få spela. Hur ser du på konkurrensen i laget för dig själv? Nej, men den är ju ruggigt vass på backsidan. Det är ju ja, men lite tycke och smak för Sam vad han vill ha. Alla är väl
det är ganska jämnt skänk på många ställen. Mm. Tuff konkurrens, men jag är väl här och försöker göra sitt bästa, så ser man hur långt det räcker. Ja, det är ju klyscha, men det är lätt att bli att man kanske funderar lite vilken roll man har eller sådär. Så det är väl försöka ta tillvara på varje tillfälle man får visa upp sig, så det får man se hur långt det räcker. Ja, då om inte jag minns fel här nu. Du gjorde en VM-match som forward förra året, va? Jajamän. Siktar du på det i år? Nej, det var nog kris. Men det är inte så många som har snittat en poäng per match som forward. Nej, det kan sant. Man leva på. Har du lagt upp det för Sam och visat statistiken? Ja, man får väl se. Får man ingen plats som back får man väl börja lobba för. Hur ser den här processen ut då för att få hit en NHL-spelare? Hur har ni jobbat? Jag skulle säga det är olika. Men vissa har vi träffat på plats. Vissa har vi träffat liksom i lugn och ro och suttit och pratat med. Vissa har man haft några enklare sms-konversationer vissa man pratar med. Vissa har vi inte pratat med alls. Så ska jag också säga, för det finns de vi inte har gjort det med. Som antingen för att vi mer eller mindre vet att de kanske skulle gå väldigt djupt i slutspel eller kanske inte var aktuella just det här året. Så jag ser väl också att vi investerar ganska mycket för framtiden i den kontakt vi har nu. Man har väl någon kontakt här och där även nu med killar man vet inte ska spela, inte för VM i års skull, men mer att visa att vi finns här. VM, Jonte. Känns det? Nej, det är lite tredje gången gillt för mig. Ja, precis. Du var hög på någon plats förra året här. Ja, sen fick jag ju corona där och första gången så vart jag ju petad sista man typ. Så. Nej. Så det ska bli otroligt roligt. Ja. Vad kommer du in med för form här då? Hur säsongen var det? Säsongen har varit godkänt skulle jag säga. Mm. Så jag fick börja i AHL. Sen spelade vi 7 matcher där, sen fick jag chansen uppe. Och tog jag vara på den lite, så sen dess så höll jag mig kvar. Tycker du att du är en bättre spelare nu än förra året när du kattades av precis innan VM? Ja, men ett år, man mognar ju lite så och sen alltså hockey är mycket självförtroende. När det går bra så jag tycker jag att det har gått. Så jag är bättre självförtroende nu än förra året, så jättetaggad på att spela. Kan man ju ha när det skrivs som att Tre Kronor inte har det värdet hos NHL-spelarna. Nu när du har haft ett år kontakt med vissa spelare, vad är din bild av det liksom? Det är både och. Jag tycker nummer ett att majoriteten av de spelarna jag pratar med, antingen träffar personer på telefon, uttrycker verkligen när jag var med då, det är det roligaste gjort i min karriär. Man är uppväxt med Tre Kronor, så den finns där. Sen finns det en verklighet som också som sliter jäkligt hårt. Och det gäller spelarna i Europa också. Jag spelar i Europa som inte är med i VM av olika anledningar. Så det måste man ha respekt för, att du lägger in allt du har för ditt klubblag. Och så ska du skifta fokus och ladda om. Och sen finns det ju det finns kontraktsituationer och andra situationer. Spelare som inte har ett avtal, som inte vågar ta den risken för vad en skada skulle innebära för deras karriär och så vidare. Men min bild när jag pratar med spelarna är att de har ganska bra koll på vad som händer i hockeyvärlden och verkligen drömmer om att få representera Tre Kronor. Jag kommer spela upp den och försöka gapa upp de andra. Den ena spelar, en av deras forward som står långt bak. Han släpper, jag och Ben kommer en backa ut av honom. Sen kommer den andra backa och gapa upp de andra. Men vi vänster backa och spelar på. Du var inblandad i en trade där mitt i säsongen. Hur var det att uppleva det? Det var snabba ryck. Ja, det var sjukt. Vi var på isen i Seattle under träning och så kom skannarna och sa att det skulle gå sådär med grejen. Då fattade man ju vad som hade hänt. Men hade du förkänn eller? Nej, ingenting faktiskt. Så det var bara att packa väskorna och hoppa på flyget 3 timmar senare och möta upp nya laget. Men hur är det att få uppleva en sån grej liksom? Är det jobbigt eller så vi mest fram emot eller? Nej, men det är sjukt när det händer. Man har varit med när andra har blivit tradare.
när man själv blir det, så det var ju en chock. Mm. Man var ju fan i chock i tre dagar liksom efter det hände. Men det blev bra till slut. Man blir lite, säger man, lite pissed off på det hela. Ja. Och ville visa liksom att man gjorde fel beslut. Så att, så det blev bra till slut. Ni känner att det var ett bra byte för dig? Ja, i efterhand. Ja. Verkligen. Men som sagt, man blir lite ledsen när det väl händer. Liksom. Man har ju lagt ner mycket i Toronto och många år. Liksom. Men jag tror att det var ett bra byte för mig individuellt. Och kul att få den möjligheten och få lite större roll och komma in med en ny grupp. Det blir lite ny tändning, så att, det blir bra för mig, tror jag. Men är du som har ett öga för detaljer, hoppas jag. Jag med. hur liksom stor skillnad är det på de här europeiska spelarna till NHL-spelarna? Många tror ju att det, alltså, det bara skjuter iväg så här. Ja, men det är, så är det ju inte. Väldigt, väldigt små marginaler. Du blir inte automatiskt en mycket bättre hockeyspelare bara för att du lyckas ta ett flygplan över Atlanten. Nej, men det, så lite den, ibland får jag den bilden, men däremot har du tagit en fast plats där borta och bevisa att du håller för spelaren NHL, då är du en väldigt bra spelare, för det är där de bästa spelarna i världen spelar. Sen är det också lite beroende på roll. Men många av de spelare från Europa som är med i våran trupp här, de har ju väldigt stora roller och spelar väldigt mycket. Och där kan det skilja lite att spelar du 9-10 minuter per match i NHL, så är det klart att då är det tufft att komma in och spela 18 minuter här plötsligt. Så det kan skilja väldigt mycket, för att de absolut bästa i världen är där. Och då får du möta och spela mot dem. Och visar du att du håller på det över tid, då är du en väldigt bra spelare. Vad kommer du med för form här? Ja, men jag kommer med en bra form. Nej, men jag... Nu är det min säsong, självklart vill man alltid vara ännu bättre. Vi tog steg som lag också, så att förhoppningsvis nästa år så kan vi ta ännu mer steg, både jag och även laget. Mm. När du har känslan och kollar runt den här Kronetruppen, vad ser du? Vilken roll ser du dig själv? Nej, men det är många bra spelare, många duktiga som har mycket rutin också. Så att, när det är en bra grupp och utanför isen så har vi kul tillsammans också, vilket är viktigt. Så att, det känns bra. Det är för vinst det här! Nej! Jag kände så här, tidigt på säsongen att om jag får chansen då vara med hela vägen och liksom slåss om en plats. Och, sen så jag åkte ut i semifinalen och så kändes som det bara det blir så abrupt slut. Och, så det var, då fick jag chansen liksom att vara med här och tyckte att det skulle bli jäkligt roligt. Ja. Fan. Är det inte bättre målvakter än NHL ändå? Ha? Nu är ni tre målvakter där. Mm. Alla tre kan ju tyvärr inte stå på isen på match. Liksom hur den här relationen här, jag ser Jesper här, den här nya killen som kom in, han står med ryggen emot. Ja, jag vet. Har ni lärt känna varandra? inte riktigt än, eller nej, men det går väl ganska snabbt ändå, så liksom i början så jag har inte träffat Jesper någonting innan, utan första dagen då hallå. Sen så börjar man prata, som du ser, vi har ett eget omklädningsrum här, målvakterna, så vi kommer ihop ganska snabbt i en grupp och Lade brukar vara bra att få ihop och utbyta lite idéer och tankar och som så känner på varandras benskydd lite och såna utrustningen säger vad de kör med för grejer. Men det, man brukar prata om att målvakter är lite speciella. Och det är liksom, ni gör det inte lättare för när ni har ett eget omklädningsrum. Va? Nej, det är någon myt liksom som hänger kvar. Är det? Gammal, ja, vi är bra killar allihopa. Bara. Ja, det här är landslagsnivå. Man kommer inte högre så här i det här landet. Det var gjorde när vi körde dubbeldropp med två lättare. Sen så är det två rightare. Det var ju att
Nu kan du allt. Grymsamt, ja. Jag var fystränare också. Precis. Har du kört bussen också? Nej, inte än. Inte än, det kommer snart. Men vad händer här nu? Vi håller på att kolla spelare här nu. Intressanta namn. Vad tror du så?